Ja, vi är här med 501 Nordic Garrison och har en Star Wars-dag med Science Fiction-bokhandeln. De har bjudit in oss i år igen. Det är andra året i rad. Vi kommer ändå att köra här snart en luftsabelstrid om några minuter. Men under dagen så kommer vi fortsätta bara skriva ut bilder. Vi får ihop massor med pengar till välgörenhet. Just nu har vi fått ihop på ungefär en timme har vi fått ihop ungefär 600 kronor. When I was 18, I worked in this movie called The Star Wars. You know, I got a call from my agent, and I did train as an actor, as a young actor, drama school. And anyway, it was my first role. I got called to play the medal bearer and the Masasi Temple guard, with the Rebel Guard. So yeah, George was very nice. When I first saw him, I thought to myself, he looked like an American backpacking through Europe, because he had a chick shirt, very casual, his beard. Very quiet man, you know, very focused on what his vision was, I suppose. And for me, it was just the first day on a movie. I didn't know, no one knew it was going to be a success as it was. I got him to sign this book for me, which I had, which had a picture, a photograph of him with Alec Guinness, the great Alec Guinness, you know, who played Obi-Wan Kenobi. Use the force, Luke. Jo, det är så att jag driver en Lego-affär, Sveriges enda renodlade som har begagnat också till och med. Och nu är vi här med en massa Star Wars-Lego och har lite liten butik och lite byggande för barnen och så. Jag hittade mitt gamla Lego som jag hade när jag var liten och så ville man få det komplett då, för mina småsyskon hade haft det efter och slarvat bort en massa delar. Och i jakten på de här delarna som fattades så blev det ju att man skaffade sig mer delar än bara just de som fattades då. Och ja, sen gick det överstyr. Det gick inte att stoppa, så då fick man inte plats med det i lägenheten längre. Och då var man tvungen att ha en lokal att förvara det i, och det var den som sen blev butik då. Det var inte tanken, från början var det egentligen tänkt att vi skulle ha ett lager bara. Någonstans att ha allt Lego som vi ägde. Så kom vi på att varför inte sälja det då också när man ändå har en lokal. Liksom. Jag är här idag för att jag har precis presenterat Star Wars-fanfilmen Threads of Destiny. Det är en egenproducerad Star Wars-fanfilm, och en fanfilm är en genrehistoria som bygger på ett känt verk, men i det här fallet så är det helt egenskrivna karaktärer, historier, men den utspelar sig i Star Wars-universumet. Man börjar med att man får en, i det här fallet enligt mig, en väldigt, väldigt bra idé. Kontaktar väldigt drivna människor och ser till så att man låter det bli en dominoeffekt där man inspirerar flera människor till att bidra i det här projektet. För att det finns väldigt mycket människor där ute som är väldigt sugna på att bidra med sina kunskaper och få tillfälle att synas. Men det finns väldigt få projekt just som sticker ut hakan nog att våga så att säga slutföra ett projekt, eller för den delen påbörja. Ja, det har gått jättebra. Det var jättekul att sitta och titta på människorna när de kollade på filmen. Så att, och det verkar som att ändå att det har gått väldigt bra med allting. Så att, ja, det känns jättebra. Tack ska du ha. Tack väl.